Tjenare och välkommen tillbaka till Undertale. Det är som en Swedak och jag ska bara sitta bra så här, tror jag att jag sitter bra, jag vet inte. Jag har flyttat lite på kameran som ni ser. Det är bättre att ha den lite vid sidan för det ser ut som att jag tittar in på spelet då. Vi tänkte köra vidare här, och vi var i staden här, ja, var vi i lilla staden. Och jag vet inte om här är mer saker man kan göra. Jag hade ju jättegärna lagt lite tid på att utforska så. Ja, var tvungen att kolla så att han spelar in. Jag hade jättegärna lagt lite tid på att utforska. What? Mysterious Shack. Nu är här ju någonting mer här ju. Ser ni det? Ja, men, hej! Där står han. To have a date with me. You wish, bastard. I have to take you someplace really special. Va? Hej, vad ska vi... Det känns som att jag måste kolla igenom staden lite här igen. Vänta, vart är du? Var ska vi? Vi är här, vi var nyss ju. Okej, får jag gå in nu? Ja! Kan vi... This is my brother, Pet Rock. He always forgets to feed it. As usual, I have to take responsibility. The rock is covered with sprinkles. Whoa! Kök. That's the trash can. Feel free to visit it anytime. Ja, då gör vi det en gång till. Så har vi besökt den. Kylskåp. Aha, interested in my food museum. Half of this fridge is filled with containers all labeled spaghetti. The other half contains nothing but an empty bag of chips. Okej, varför är vasken långt uppe i... I increase the height of my sink. Now I can fit more bones under it. Curses. Hey. Stop plaguing my life. Okej, vad har vi här då? Goes out to eat, but recently he tried baking something. It was like a quiche, but filled with a sugar and an egg substance. Tyckte det lät gott faktiskt. There's empty pie tin in the stove. Okej. Vad är det här? It's a dirty sock with a series of notes on it. Sans, please pick up your sock. Okej. Don't put it back down. Move it. Okej. You moved it 2 inches. Move it to your room. Okej. And don't bring it back. Okej. It's still here. Didn't you just say not to bring it back to my room? Sofa? You touch the couch, it makes a jangling sound. You find a bunch of loose coins inside. Oj! Jag fick pengar. Kan vi kolla? It's my favorite game TV game show. It says, stay tuned for a new program, MTT. What? It's usually better than this. This is just a bad episode, okay. Vad läser de i den här familjen? Jokebook, självklart. Take a look inside. Ja. Inside the jokebook was a quantum physics book. You look inside. Inside the quantum physics book was another jokebook. Och i den ligger... ännu en quantum physics bok och ja, där gav vi upp. Ska vi prata med honom också? Welcome to Scenic My House, stod det. Ja ja. A classic image. It's always reminds of what's important in life. Det här är hans rum. If you finished looking around, we could go in and do whatever people do when they date. Du får inte stoppa benet i tjush, ducke. Okej. Ja ja, men då gör vi väl det då. Ja. Men
Nu är det ju så här att, ni hör kanske jag är förkyld som ett svin, alltså inte riktigt lika pigg som jag brukar. Det är en dörr till där, jag har fått, kolla, bilen. Bilsängen, those are the attacks I used on you. Great memories, huh? Seems like it was only yesterday. Even though basically, även om det precis hände, kan inte jag få dem? That's my bed. If I ever get to the surface, I'd like to drive down a long highway, wind in my hair. Sun on my skin. Of course, that's just a dream, so... Instead I cruise while I snooze. Action figure. Så gammal är du? A great reference for theoretical battle scenarios. Aha, okay. How do I have so many? Well, let's just say they're from... A chubby, smiling man who loves to surprise people. Yeah, that's right. Santa, vad känner? Alltså, nu är lite nyfiken på det här med jultomten här ju. ni har ju granen här utanför också i staden. Isn't that flag neato? Undyne found it at the bay. I think it's from the human world now. I know what you're thinking. Why would a human flag have a cool skeleton on it? Well, I have a theory. I think humans must have... Descended from skeletons. Nja, inte riktigt så. Den boken är en av mina favoriter. Advancerat pusselbyggande för kritiska hjärnor. Nej, den nästa är också en favorit. Peekaboo. Peekaboo with Fluffy Bunny. Okej. The internet. Han är populär på internet. Okej. Okay. From a double digit for account. Okej. Okay. A jealous troll has designed my online persona. Besieged. Always enemy bad puns in a goofy font. The computer's internet browser is open to a social media site. Okej. Okay. Vad har vi här? There are no skeletons inside my closet except me sometimes. Ja, jag vill titta. Close or hung up neatly. Vad är allt? Men alltså, vad ska vi göra? Han vill gå på date. Ja, då dejtar vi väl här nu då. What? What will we do? What will we do? Dåligt det lät. Okej, you can't spare a prepared well several letters from my name. I snagged an official dating rule book from the library. We're ready to have a great time. Stängde nästan av volymerna. Okej, step one. Dating hub. Okej, men är det... Wow! Crime population. Really? Nej, det är ett fiskespel. Men jag vet inte vad crime har med saken att göra. Jag vet inte varför det är ett ägg där nere. Vad ska vi göra? Ask them on a date. Human, I, the great papyrus, will go on a date with you. No? Okej, det står bara fråga, det står skitsamma vad de svarar liksom. Det står inte vad som, ja. Okej, del 3. Ta på några snygga kläder. Ha på sig kläder. Pannbandet. Jag har ju kläder nu, så säger han till mig. Du har ju kläder nu. Men du hade kläder innan också. Kan Så du ville dejta ända från början? Nej. Oj. Alltså han bara snackar om kläderna. Han är lite tråkig just nu. Han tror det var ödet. Att vi har dating power. Så att säga. Tension. Attention to groove! Det var någon låt, 90-talet, tror jag. Eller, ja, någon gång.
Jag är rätt gammal. Typ föddes 1600-talet eller något, känns det som. Och säkert ännu tidigare. I never been beating at dating, I never will. I can easily keep up with you. You see, I too can wear clothing. In fact, I always wear my special clothes underneath my regular clothes, just in case somebody happens to ask me on a date. Behold, vänta, vad har han på sig nu? Cool dude och en keps. Ja! Yeah. Vad tycker vi om det där? Fy fan. Hej, vad valde jag? Skulle jag välja? Jag missade det. Nej, nu fick han en tusan också. Det är någon hidden power, säger han. This date won't escalate any further unless you find my secret, but that what happened. Move and inspect with... Nej, det är inte benen jag letar efter. Är det, har du ett ben? Nej, okej då. Så, ögat. Nej. Va, hade jag rätt här? Vad fan är det? Ja, det är paket. Okej, vi måste väl öppna det. Får man saker så ska man vara lite ego, så är det bara. Nej, jag ser inte vad det är. Spaghetti, givetvis. Silkes spaghetti. Aged in an oaken cask, then cooked by me, Master Chef Papyrus. Time to end this, there's no... Va? Jag vägrar äta den. Så du menar, kan jag få det istället? Bara för du vet att jag älskar pasta. Fan, det glömde jag. Jäkla! It's clear now you're madly in love with me. Everything you say, it's all been for my sake, human. I want you to be happy too. It's time for me to express my feelings. It's time that I told you. I, Papyrus, säg det inte. I, is it hot in here or is it just me? Oh, shoot. Human, I'm sorry. I don't like you the way you like me. Romantiskt. I tried very hard to. I thought that because you flirted with me. Jag har inte flirtat med honom, ditt förbannade jävla benranglet. I was supposed to go on a date with you. Then, on the date, feelings would blossom. Så det här är ju... Oj, oj, oj. Det har gått hela avsnittet bara att vara på date. Men jag känner likadant som jag gjorde innan. Så jag har bara dragit dig ner, längre ner, djupare ner i din kärlek till mig och det mörka fängelse av passion där man inte kan rymma. Ja, vad sägs om att hålla käften nu? Vad nu då? Va? I'd keep being your cool friend and act like this never happened. It would be tragic to lose your friendship, so please don't cry. I won't kiss you because I don't even have lips. And hey, someday you'll find someone as great as me. Well, that's not true, but I'll help you settle for a second best. Alltså den där snubben är vi... Åh, fan. And if you ever need to reach me... Här är mitt telefonnummer. You can call me anytime. Platoniskt. Well, gotta go. Nej. Ja, men vi fick hans telefonnummer. Ska vi liksom... få med honom på saker, typ. Hur går det med dig? Nej. Jag vet inte riktigt hur han kan hjälpa oss, men... jag tänkte ju faktiskt testa det. Nu ska vi se här. Vad är det vi har här? Ja, vi har hans telefonnummer. Snowed in, homo papyrus. That's a slogan, right?
Var det allt? Ja, ja, vi har hans mobilnummer i alla fall. Nu drar vi härifrån. Kan vi... Alltså, det här... Är han något gömt där? Jag vet inte. Här är ju också lite man undrar. Vad är detta? Varför står han och kastar i de här isbitarna? Den här vi såg för några avsnitt sen. Och nu är vi här igen. Och you're sneaking out to see her too. She's the coolest, right? De pratade om någon innan. Men jag kommer inte ihåg vem det var. Här var den här förbannade blomman, ni vet. Never trust a flower. Ja, vi sparar. Och sen hinner vi ännu mer. Det där gav mig ingenting med en lite skratt. Let's hang out again sometime. Var du inte på ditt rum nyss? Oh, där är saker. This is a box. You can put an item or take an item up. Why would you though? You can't use items when they're in the box. Sincerely, a box hater. Oj, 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 oj. Jag har ju inte mycket healing-grejer. Det skulle jag ju kanske köpt mer av. Är det så att jag kan råka få de här i huvudet? Inte här. Det är en sån blomma. I swore I saw something behind that rushing water. Jag kan inte få såna i huvudet. Huh? Det är så... Det är en kamera där också! Andra kameran. Okej. Okay. Men alltså allvarligt talat så ser jag ju inte riktigt. Jaha, vänta. Oh! Okej. Okay. Ja, men då är jag med vad jag ska göra. Jag var ju tvungen att testa. Nej, pappa. Åh! Snyggt! Coolt. Är det här en... Är det en onde? Regarding that human I called you about earlier... Did I fight them? Yes, of course I did. I fought them valiantly. Did I capture them? Well, no. I tried very hard. But in the end I failed. You're going to take the human soul yourself. But you don't have to destroy them, you see. You see. You see what? Prick. I understand. I'll help you in any way I can. Vad pågår egentligen? Men alltså, huh. Kommer han och... Han teleportisionerade. Men de här... Hej! Did you see the way she was staring at you? Är det den som är en hon? Det var det, ja. Jag är så avundsjuk. What you do to get her attention. Come on, let's go watch her beat up some bad guys. Oops, akta näsan. Vad mysig musik. A feeling of dread hangs over you, but you stay determined. Det var ett tag sedan. Oh, det var länge sedan. When four bridge seeds align in the water, they will sprout. Det var länge sedan vi hade... Hallå. Hallå, mannen. Hallå. Så... Jag tänkte precis säga det var länge sedan vi hade ett pussel nu, men det här var ju inte mycket till pussel. Det här var ju så enkelt så att det var transit så enkelt. Det är ett litet hål i väggen. That's a knock in the crutch in the knock.
Ja! Länge sedan... Oh! Aaron flexes in. Tjena Aaron, nu ska vi se här. Vad är det för vapen jag har nu? Det är den här där jag måste spamma lite. Education, hobby, talent, va? Like a boss. Boink. Vi levlade upp. Vänta, den där. Hallå. Ja, men det här med släcka och tända såna. Då står det här. If an error is made, the bell blossom can call bridge seeds back to weather. Okej, okay. Äntligen litet pusseluring. Jag tror att jag vill se vad det står på den. Har vi tillräckligt med såna här? Jag hoppas det. En, två... tre... Ont! Ont? Nej, inte så farligt. Fyra. Så, vad står det? Congratulations, you failed the puzzle. Jag skulle göra en sån här... Oh, men... nej, jag... Okej, okay, så vi ska ha fyra stycken i rad. En. Vänta, i rad? Två, här är bara plats. Men jävla svampar, ta bort dem. Tre. Men måste de vara i rad? Fyra. De måste vara i rad, svar ja. Det enda stället som är... Här är inte fyra brett på något ställe alls. Här är ju, men då når ju liksom inte upp. Då blir det ju en sån. Vänta. Ja, vänta. Det börjar forma sig en idé i mitt huvud nu. Nu ska jag bara precis plocka ut den också. En. Två. Tre. Men den kommer inte stanna. Jo, om jag kastar den från bron. Jag kanske har det. En. Två. Nu måste jag träffa rätt också. Tre. Och... fyra. Tada! Hey! It's the telephone! This is Papyrus! How did I get this number? It was easy, I just dialed every number until I got yours. Yeah! What are you wearing? I'm asking for a friend. She thought she saw you wearing a bandana. Is that true, or you're wearing a bandana? No? Okej, okay, jag vet inte. Har jag en bandana på mig? Det var inte där. Jag har en bandana. Åh, blommor! Här är så vackert! Wishing room! Åh, Jesus! Ja, vad ska vi önska oss? Vi önskar oss att nästa avsnitt är roligare än detta, för det är dags att avsluta här, ser jag. Så att i vanlig ordning så säger jag som så att ta ett lugnt, ta ett hårdrag och ses vi igen imorgon 15 eller 17 beroende på när jag lägger ut det här klippet. Ta ett lugnt, ta ett hårdrag, sa jag. Ha en fantastisk dag, sa jag det. Jag vet inte. Adjö.